inslaget presenteras av LDL Media och Nyblads AB. Arbetsplatsinredning direkt från tillverkaren. Berätta, vad händer här? Vi håller på att försöka färdigställa ett jättestort motiv på en basketplan på Vuxäng. I fredags så skissade jag upp ett så här klassiskt rutnät, typ som jag gjorde i bilden när man var liten, liksom, för att på något sätt veta var saker skulle vara. Och sen så skissade jag upp motiven med sprayburk. Och efter det har vi gått på med golvfärg då, i olika lager, olika kulörer. Så det är det som har hänt. Det är olika etapper liksom. Och efter det här så är det fortfarande en del finishing touches kvar i form av detaljer och nya linjer och sådär. Det har gått bra. Tagit mer tid än vad jag tänkte från första början. Liksom. Det är ett rätt stort motiv. Och det är svårt att stå så där en halv meter från motivet och se proportionerna när motivet är typ 200 kvadratmeter stort. Liksom. Så det har varit komplext, men det börjar arta sig. Det är från början ett amerikanskt projekt som innebär att man liksom restaurerar gamla basketplaner i områden för att få människor att spela basket mer och träffa varandra, umgås och sådär. Sen är det en idé som SISU i Västerås har adopterat och liksom gjort verklighet av här i Västerås. Och sen är jag inkopplad för att göra motivet och själva målningen. Liksom. Sen är Öbergs färg står för färgen och Västerås basket är också inblandade. Så det är flera aktörer med i matchen. Hur tror du att konstverket kommer åldras med åren? Kommer det åldras med skönhet? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det kommer slitas. Det kommer få sin patina efter ett tag liksom, på grund av väder och vind och slitage. Men den kommer stå sig så bra den kan stå sig. Med tanke på att det är utomhus och det är en plan som används frekvent. Liksom. Så nu har man i alla fall grovjobbet gjort, så är det så att man vill fylla i det igen. Då är det bara att följa det som vi har slitit ihop här. Så. Vad hoppas du att en sån här renovering ska tillföra? Alltså nu är de här planerna redan väldigt ofta använda. Så jag tror inte att de kommer, ja kanske att de kommer attrahera fler personer som åker och kollar liksom, för att det är en målning här. Men någon form av dold agenda är väl att så här, fan, det är inte så farligt med färg på ställen där man inte tänkte sig det från början ändå. Liksom, att många som har passerat förbi har ju tyckt att så här, fan, vad kul med färg och vad fint det blir och så. Jag tror inte man tänker det förrän man ser den där färgen, att vi har det ganska så här, grått och tråkigt runt oss. Liksom. Det kanske kan inspirera till att man gör fler grejer runt om i stan. Så som jag alltid tycker man borde göra, men det går inte för noga av det kanske. Inslaget presenteras av LDL Media och Nyblads AB. Arbetsplatsinredning direkt från tillverkaren.